Hej allesammans, fantastiskt kul att vara här. Helt magiskt roligt helt enkelt. Och med så mycket publik och för oss att få vara med på detta event. Entré Symfoniorkester, denna fantastiska orkester. Vi ska spela spelmusik för er och filmmusik. Och vi börjar med Super Mario. Ni har lite ledtrådar i orkestern, det är bara som har... Ja, ni läser det. Det var Super Mario-temat. Visst är de bra, orkester? Ja! Visst, tack! Vilket gäng! Vi har ett gäng Super Mario i orkestern. Kan inte ni ställa upp ni som är Super Mario här? Ja, en varm applåd för nästa. Jag ska presentera varje sektion sen, för ni ser kanske inte alla så att vi ska presentera alla så att de är...
Alla vet vem ni är, för de är så fantastiska. Nu ska vi gå vidare, nu blir det Angry Birds, temat från Angry Birds. Varsågoda. Härligt med lite Angry Birds på morgonen. Visst var det fint solo, eller hur? Ja, ja, det är nästa på. Nu går vi vidare och nu blir det temat från Game of Thrones. Varsågod. Får jag höra det? Ja, tack. Thank you.
Kul! Game of Thrones, vilket tema. Jag tänkte jag skulle göra så här, vi är ju så många på scenen. Jag står längst fram och täcker många och dirigerar i och för sig, men det är så många viktiga musiker. Så jag tänkte att jag tar snabbt sektion för sektion så ger ni jättevarma applåder. Brasset ställer ner upp, en varm applåd för trumpetgänget! Trevlås, slut och klänet! Applåder! Andra fioler, ställ er upp! Stolarna på stolarna på stol! Och den första fiolerna! Violasterna! Cellisterna! Kom igen! Slagverket! El bas, piano och slagverket är uppe. Vilket gäng! Vi har så kul, vi repar på onsdagen och vi landar in på konsert. Och det här är ett jättefint tillfälle för oss att få spela på detta underbara event, Trollkoll. Vi går nu vidare, vi kommer att spela filmmusik. Det blir filmmusik från Polarexpressen. Varsågoda.
det då? Nu blir lite musik från World of Warcraft. Bara stoppa, Simon. World of Warcraft. Ska vi spela musik från spelet Zelda? Ja! Hörde du att jag? En gång till! Ja! Gött! Kom med här. Thank you.
Än en gång helt fantastiskt att vara här och få spela inför er. Så kul, vilket event. Och nu ska Entry Symfoniorkester, vi ger dem en extra varm applåd tycker jag. Så vi står upp också och gör det. Det ska vara underbart bra, eller hur? Ja. Så här tidigt på dagen att få spela så bra och så kul. Nu sätter vi oss ner och så kör vi det sista stycket. Musik under tång. Nej, förlåt. Vi ska nu spela vårt sista stycke och vi har lite ledtrådar på olika ställen i orkestern vad det ska bli för någonting. Det är något med pirater. Här kommer sista stycke. Pirates, yes. Yes.
stort, stort tack för att du fick komma och spela. Och en extra applåd till dessa fantastiska ungdomar i Entre Symfoniorkester. Och vuxna, naturligtvis, pedagoger. Allesammans. Tack, stort tack för att du fick komma. Så underbart kul.